Nu ska jag göra en haul video på allt jag köpt från Ullared. Och jag är jätteförkyld nu. Och jag måste säga förlåt att jag alltid sitter i mjukiskläder när jag spelar in videos. Men det är att när jag kommer hem så sätter jag alltid på mig, eller när jag är hemma så är jag alltid på mig mjukiskläder. Och jag orkar liksom inte ha på mig jeans hemma, för jag hatar jeans. Det är liksom en ren katastrof enligt mig. Ja, som ni bara vet det. Och sen har jag inte orkat sminka mig riktigt så jättemycket, för jag är jätteförkyld. Jag tror jag har lite feber nu, jag är skitvarm och så. Men då kör vi. Den första är inte liksom väskan jag köpte. Alltså jag tycker den är så himla fin. Alltså de här, oj. De här väskorna brukar ju ändå vara alltså jättedyra. Typ alltså den här formen. Men den kostar bara 149 kronor. Och jag är lite emot det här med ficka. Alltså att det ska vara en öppna så. Men jag känner bara, men när den är så billig så kan jag köpa den, och den är snygg nu till våren. Filmar jag? Ja, det är nog. Ja. Och sen, jag har inte gått i, jag kom hem jättesent igår. Så jag har inte kollat igenom allting, så jag kanske hittar en massa grejer som jag bara, wow, här, det här glömmer jag bort, typ såhär. Sen har jag köpt en pennskrin. Som jag ska, eller ja, pennfodral som jag tänkte ha till skolan. Och den kostar bara typ 10 kronor, och jag tyckte det var för snyggt med svart. Sen köpte jag på byxor, eller tights, som ser ut sådär. Jag tyckte de var skitsnygga, typ till en svart stor grej eller någonting. Och de var typ asbilliga, 30 spänn. Det var rea, de hade kostat 59. Så att, ja, jag tyckte de var jättehärliga. Och så den andra tröjan. Och alla håller på, alltså, kläder på Ullared är faktiskt, alltså det är faktiskt kul där, för de har så här lite udda kläder. Det är så här sånt som typ är mode, fast det är typ jättebilligt. Alltså det är som H&M:s kläder, bara att det är mycket billigare. Alltså H&M är ju visst billigt, men... Och den här köpte jag också. Och så var det med knappgrejs där, knappar. Och den är snygg jeans, tycker jag. Och den kostar bara 99 kronor. Och jag tyckte den såg så här lite... exklusiv, alltså den jag tyckte var så ganska dyr ut ändå. Alltså det ser ut som en sån här dyrare tröja som man skulle kunna köpa för 399 eller någonting sånt där. Så jag, vad fint. Sen köpte jag en BH också, för jag behöver en ny svart. Så ser den ut. Jag tar bort det här. Och BH här på Ullared, jag har köpt en därifrån förut, för jag bara varit där en gång förut, så att, och jag tycker inte att det är något fel på dem, men de är faktiskt ganska goa. Och den här kändes som om den var mycket bättre än den jag köpte förra gången. Den är så här. Väldigt fin, enkel, så. Den kostade 60 kronor. Sen det sista plagget så köpte jag en bikinitopp. Jag tyckte den var så jäkla snygg. Men byxorna var tyvärr inte så snygga. Men 17. Så där. Nu blir jag på ner. Så där. Visst var han snygg? Ja, den var snygg. Och då kan man vara snygg. Och jag har bara såna här på svarta byxor. Så jag tänkte att jag ska ha dem till den här. Och det är med inlägg. Och jag hoppas så fort man hoppar ifrån vattnet liksom. Eller när man hoppar från kanten ner till vattnet. Då blir det alltid att inlägget i de här knurlar upp sig. Och det är så irriterande. Jag tror jag får ryck. Så måste man sitta så här och typ fixa till mig. Syns något? Så att, men nu hoppas jag att den inte är, och den här kostade typ också 59, 60 kronor. Så det var bra. Och nu ska jag, ja, Och så köpte jag hårnålar, klassisk grej för 5 kronor, eller kanske 6 kronor och sånt där. Det här är någon sån här pormask. Eller alltså, den ska ta bort porerna. Det är liksom en mask, eller alltså det är en, ja, någon grej som du sätter så, och så ska du vara kvart och så drar du bort det. Och så drar du bara en massa alla porer. Ni ser på bilden. Jättebra, jättebra, tror jag. Får vi hoppas. Och sen, och så köpte jag mer såna här ansiktsmasker, och de har kostat typ 9 kronor och sånt där. Och sen köpte jag såna här makeup remover. Det är många som säger att de är jättebra. Att man bara tar lite vatten och liksom
tog bort och så är skonsam typ så här, och man kan använda dem flera gånger och det var faktiskt 4 stycken i. Jag trodde bara det skulle vara 2. Så det var riktigt bra. Och de kostade typ bara 6 kronor så att ja, jag bara slog till. Det står ingenting här heller så. Och sen hade jag en hårinpackning. Alltså alla, verkligen alla hade en sån här i sin korg. Jag kollade lite vad alla andra köpte för jag tycker det är roligt. Och det är den här Hair Repair hårinpackning. Ja, hårinpackning såklart. Och det är jordgubbsdoft. Öppna. Vad gott det luktar. Kolla vad duttad. Jädrar, anamma. Och alltså jag tror att den här är väldigt bra, för jag tror att det är många som tycker om den här faktiskt. Den kostar typ bara 6 kronor också, eller 16 kronor så att, och ja, vi får se om den är bra. Ja, jag tror det, jag hoppas det, för att jag har så slitet hår. Eller torrt hår rättare sagt. Sen köpte jag en sån här pennvässare. Fast den med 2 olika, så det är större. Det är större och mindre i. Och vad skakas jag? Precis. Och den kostar typ också 7 kronor eller något sånt där. Jag tänkte det var. Sen köpte jag ett skärp. Gjorde jag. Väldigt fult. Men alltså, jag ska ha det för att när jag har jeans så sitter de bra i benen. Men alltså, när man sätter sig ner så åker de ner vid röven så här. Alltså man alltid går och drar upp dem. Jag hatar det så att... Nu ska jag nysa. Ja, och de är jättebra. Eller, det vet jag ju inte för sig, men... så jag ska... Den kostade bara 40 spänn, så jag tänkte bara... Men nu, skitsamma om den är ful. Jag ska bara ha den, och så, det kommer inte synas. Kommer inte göra. Tur att ni inte blir smittade. Det är hemma när jag sitter så här. Och sen köpte jag tofsar, en klassisk grej också. De där tycker jag faktiskt är jättebra. Skitbra, jättebra. 10-6 kronor. Ansiktsmask. 9 kronor typ. Nagellacksklistermärken. 30 spänn. De var faktiskt jäkligt snygga. De var typ lite... Ja, snygga. Men gud. Så, nu är det mycket kvar. Och en till ansiktsmask för 10 kronor typ. Eller vad det var. Och sen en hårklämma för typ 7 spänn. Pris och grupp. Ja. Och den jag vill ju ha en sån där halv som typ är så, ni fattar typ vad jag menar. Och då kan man typ sätta upp det så att det bara blir så. Men jag hittar ingen. Men den här kanske går till det också, men den är så stor. Jag blir så ledsen. Sen hade de inte såna här små plastgummisnoddar. Såna här pyttesmå. Som man typ sätter upp så här, om man ska göra typ inbakad flätor och sånt. De hade inte såna. Och jag orkade inte gå till hästavdelningen, för där kanske de skulle ha, men alltså det är på nederplan och jag har aldrig varit där. Så att, men orka liksom. Kan de inte ha det på liksom våra hårgrejer? Ja. Så köpte jag en penn... vad heter det? Du tar bort hår med den. Och det har jag köpt den i pappa. Jag tänkte att han behöver något som är lite kraftigt. Precis. Varför kommer jag aldrig på vad ord heter? Eller saker heter. Tuggummi. Pennas. Den här grejen kostar 10 kronor. Kanske sa. Noppare. Ja. Den här typ kostar tuggummi 10 spänn. Läkerol. 13. Jag köpte 3 nagellack, det här från Cubis. Alltså om man ska välja nagellack, då får man välja mellan Depend, Cubis, Claudia. Cubis är det dåligaste, men de hade bara de snygga färgerna. Och det hade... Claudia hade inte alls snygga färger, men Claudia har... Alltså det är bättre nagellack. De är mycket så här typ snyggare och så. Ja. Jag köpte
Den här då, nummer 59. Det är typ svart brun aktigt. Skitsnyggt. Gör bra. Ett rött, det är typ hallonfärg. Nummer 44. Ja. Det tyckte jag var skitsnyggt. Och sen lila, nummer 28. Jag har visserligen många lila, men inte sånt här ljust. Skimrigt. Och sen köpte jag skolgrejer till nästa år. Två legoblock. Fem stycken är det här i för 29 kronor. Skitbilligt. Så jag ska lägga undan dem så jag har dem till nästa år. Ämnesböcker. Och sen köpte jag en ämnesbok, en liten. För att jag vill inte ha en sån här stor ämnesbok. Det är helt värdelöst. Man drar på den där boken hela tiden och den är tung. Och jobbig så här. Så att jag tog den här en liten istället. För jag tänkte att jag ska dra ut matten ur den här. Ska jag göra. Det är bättre när det är så här smått som man kan liksom dra. Ja, det var inget. Och sen då köpte jag lite ett läppglans här i. Och jag köpte en, de har börjat med Wet n Wild produkter där, och jag köpte en ögonskugga. En beige typ. Jag tänkte om man ska lägga en sminkning så kan man ha som highlighter, bara vanlig beige färg liksom. Och den kostade typ 20 spänn. De hade jättemycket fina Wet n Wild grejer. Eller ja, fin och fina. Men jag tyckte inte ögonskuggorna var så speciellt snygga, de här tre paletterna. Nej, med tre ögonskuggor i. De var inte alls fina, och jag har liksom de här färgerna. Jag orkar inte köpa färg på färg på färg, för om man redan har så ingen idé att köpa det. Och sen tänkte jag köpa pudret, men jag bara nej, jag använder aldrig pudret nästan. Men jo, det gör, men jag kände bara nej, jag orkar inte. Och jag mådde inte alls bra där borta. Jag typ bara fan, kan vi inte komma ut någon gång typ. Nästan. Men jag levde på Alvedon. Och den har spray, så då gick det bra. Och sen köpte jag ett läppglans. Jag har de här som förut. Det är en Pierre Inés. Och det här är nummer 14. Jag sa att jag har tre sen förut. Och de är jättebra. Och där kostar de bara 20 kronor styck. Annars är det typ här hemma att ta tre, betala för 99. Tre för 99 liksom. Men här kostar de bara 20 kronor styck. Så att, ja. Hemma tror jag de kostar 39 kronor styck. Det är ju rätt stor skillnad. Så de två köpte jag också. Och sen det sista. Ekotorsborstar. De hade tre olika. Och jag köpte de tre olika. En puderborste. Bambu. Sen köpte jag en concealerborste. Den är lite större, så jag tyckte att den var lite bra. Och sen en ögonskuggsborste. Och de ser så härligt mjuka ut. Jag vet inte hur man öppnar de här förpackningarna, men ja. Och de här två kostade 40 kronor styck. Och den här större kostade 59. Eller 60 kronor då. Fan. Ja. Och sen just det. Så jag har två tavlor som jag ska sätta upp. Som kostar 30 kronor styck. Visst är de snygga? Ni kommer få se dem här när de hänger på väggen i min room tour video. Så att ja. Det var allt för mig. Det var allt jag köpte. Och förlåt om jag har bara mycket kläder på mig som jag sa. Men ni kan kolla på min blogg. Där mina outfitsbilder har jag alltid på mig jeans eller leggings när jag går till skolan. Så att då är det inte mjukisbyxor som gäller när man går på gymnasiet. Ja. Det var allt. Och ni får ha en bra dag. Och så ska jag försöka krya på mig nu. Så vi hörs. Hej då!